ut. I dur. Ja, hej och välkomna till veckans ubåt. Hallå! Hej! Den här veckan är vi bara tre stycken i studion, för Kevin är hemma på Åland. Så han är inte med oss idag. Men vi har en gäst som återgästar oss här mycket, i studion. Vi fick så mycket brev hit efter förra gången som den här snubben var med. Och folk bara, snälla ta tillbaka honom. Snälla, vi måste få oss få mer av den här mannen. Så... Var det du som fick breven personligen? Eller? Det var jag som skrev brev. Men vi fick brev till redaktionen om att Anders skulle komma tillbaka. Och här sitter du. Här är jag igen. Det är så roligt att vara här igen. Ja. Ja. ja, men... Idag ska vi gå på djupet, eller vi går ju inte på djupet. Det är ju... Ubåt går på djupet. Går vi på djupet? Just den här ubåten ligger och skrapar på ytan. Ja, eller jag tänkte på det. Alltså, vi snackar ju ändå ganska ingående om vissa saker. Men det händer ju att vi glider in på någonting och går så här halvdjup. Och sen så är det någon som inser... Det är för att ni har 2 timmar per ämne. Ja. Då kan man ju inte gå på ytan. Nej. Alltså... Nej. Okej, men idag ska vi i ubåt samtala... Där har vi någonting för vårt julprogram. Julbåt. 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 Det var faktiskt väldigt kul. Var det? Anders god. Okej, ja. Nej, men nu ska vi faktiskt... Förklara vad vi ska prata om. Idag ska vi prata om irritationsmoment och typ andra frustrerande moment i vardagen. För att sånt är ju så fruktansvärt roligt. Till exempel som när någon avbryter en när man pratar. Bara sådär. Som jag just demonstrerade. Metahumor! Välkomna! Det är väl allt från avbrytande av meningar till typ hål i strumporna. Eller vad fan som helst. Ja, eller vad man nu blir... Har ni någonting som irriterad? Ni kan... Jag kan börja med någonting som jag tänkte på alldeles nyss när du avbröt henne. Något som är värre än det i konversationer, det är när någon fyller i. För tidigt. Alltså om man stakar sig, man säger typ, ja, jag var på vad heter det? Och så fyller någon i bowlinghallen. Nej. Ja, sånt är så jävligt. Vissa gör det. Att de liksom fyller i direkt. Och så blir det fel och så skakar man på huvudet och säger man nej. Men alltså det beror på om det blir fel ibland. Jag vet med mig att jag kan göra det ibland. Så här, det skedde helgen ibland. Någon skulle förklara någonting och jag visste redan vad man skulle förklara. Så de behövde inte förklara. Då blev det så att jag måste fylla i. Det blir väldigt otrevligt, men jag blir så här, orkar inte stå och lyssna på hela det här. Men då, alltså, jag vet redan vad då det är. Då kan man ju säga liksom, ja, men det här känner jag till redan. Ja, fast det blir liksom, de bara, ja, det här är man bara, ja, det här. Liksom, det blir att just, man just det där känner jag igen väldigt mycket, för jag brukar få som med min morsa. För min morsa brukar berätta samma historia typ 6-8 gånger för mig. Och efter ett tag, då blir det så här, ja, jag vet exakt vad som hände när du gjorde det och det. Och då blir det, då avslutar jag för att vara irriterande och liksom så här visa att käften. Liksom. Men alltså, är det... Jag har hört det här 16 gånger, jag behöver inte en gång till. Är det verkligen till. Så otrevligt att säga rakt ut? Jag har faktiskt hört det här innan. Jo, men jag brukar göra det också, men hon slutar ju inte. Jag tror med att, eller jag kanske nästan när jag gör det, när min mamma brukar också berätta mycket saker, och jag tror inte, det kanske är att hon glömt att hon har berättat för mig, eller att någon annan i familjen typ har berättat det för mig, och då blir jag så här, ja, och så vill jag så här, på ett snällt sätt avbryta, men det blir alltid som att typ hon tar, det känns för mig som att hon tar illa upp, och då känner jag mig otrevlig. Lite så, typ. Men jag tycker att det är mer otrevligt att låtsas som man inte har hört det innan. Det är ju... Ja, men har du gjort det? Vad roligt! Men, har du ramlat i diket? Det visste jag inte. Nej. Om man är dålig på det så... Ja, nej, men jag tycker att man kan avlösa situationen genom att med en snäll ton säga, jag har faktiskt hört det här innan. Du har berättat det här 14 gånger förut. Man behöver ju inte säga 14. Man kan ju säga, du har berättat det här ett par gånger innan. Tack för tipset. Jag ska tänka på det nästa gång jag pratar med min mor och får någon sån här gammal dänga. Då ska jag tänka på det. Gammal dänga. Ja, nej, men alltså andra moment som kan vara irriterande, då
någonting. Alltså jag tänkte på någonting precis innan vi startade programmet och nu har jag ingen koll. Ja, det är, är det ett irritationsmoment det, i sig när man snabbt glömmer det bort saker? Det är det faktiskt. Det är som så här, eller jag vet inte om det är någon mer än jag som har typ så här tröskelminne. Man går eller man så här, ska göra någonting och man bara, åh, det här ska jag göra. Och så fort du typ har rest dig från stolen eller lämnat rummet så står du där och bara blickar in i skafferiet. Nej, men kommer verkligen inte på vad fan det var jag skulle göra. Heter det tröskelminne? Ja, du vet, man går över tröskeln och glömmer det så fort. Jag har hört att det heter tröskelminne. Ja, men det visste jag. Nej, det är otroligt. Det är otroligt. Sätter foten på golvet. Nej, nu vet jag inte. Vad jag skulle göra, alltså. Det är otroligt irriterande, speciellt när det händer så här, det är samma sak och sen så när man går tillbaka och sätter sig då. Och så kommer man på det igen och så bara just det, så reser man sig, glömmer man bort det och så håller det på så där och till slut är det så här. Man fram och tillbaka till köket i en halvtimme. Det var någonting jag skulle göra. Går tillbaka. Ja, fy fan. Nej, men vi pratade förut om sten i skon, om att det, att det kan vara irriterande. För jag är en sån person som inte plockar ur stenen i skon, utan jag låter den ligga där och sen så liksom hittar man så här platser där den kan ligga och, utan att liksom vara störande. Men varje gång du sätter på dig skon så måste du ju rätta till den här stenen och få den att ligga på det stället. Så det är så här, man blir irriterad. Men något som är bara för att glida iväg, något som är ännu jobbigare som hände igår var när jag skulle gå till skolan, så märkte jag direkt när jag kom ut att jag hade tagit fel sorts strumpor på mig. Fel sort? Jag hade tagit raggsockor. Jag hade tagit raggsockor. Och det var någonting som jag ångrar mig efter typ så här 10 steg, så bara fan, det här kommer vara obekvämt hela dagen. Kommer inte klara det. Det var någonting som jag gick och irriterade mig på hela dagen igår, att jag hade raggsockor. De skärde in i foten, jag vet inte vad. Jobbigt. Mm. Oj. det var någonting helt. Och det här var också en irriterande grej. Man ska ju, jag vet inte hur många som faktiskt har varit i radiostudion här i. Man ska ställa över så att man själv ska styra hur musiken går. Men det hade jag tydligen inte gjort, så nu har den hoppat över diverse låtar här. Så nu ska jag försöka åtgärda det. Ursäkta. Ja, nej, ni kan ju fortsätta prata medan jag gråter över att det här. Vill du prata om Ludvig? Någonting som är irriterande, Anders. Har du någon litet nät som du har gått och klurat på? Ja, det slog mig alldeles precis nu. När folk... Är det här sant? Va? Ljuger du nu? Nej, det är sant. Slog du dig nu? Det jag kommer säga nu kan direkt relateras direkt till det du sa för 25 sekunder sedan. Okay. Det är när folk använder ens förnamn när man pratar två och två och så säger de, hej Ludvig, hur har du haft det i helgen, Ludvig? Det är ju fett konstigt. Men det är inte det lite diktator? Jo, det är någon sorts härskarteknik. Då ska du köra hela namnet typ så här, hej Anders Eriksson. Ja, men så gör de ju i debatter. Ja, men precis. Är det så? Ja, i partiledardebatten som vi tittade på så var det mycket för- och efternamn. Typ, jag vet vem du är. Ja. Men jag brukar hälsa på folk så här, hej Anders, hej, med hela namnet. Eller, men det är bara, jag vet inte, jag gör det för, inte en kul grej, men det har blivit så att jag gör det. Om jag ser någon så bara, hej Sebastian, hej. Ja, men det är inget fel, självklart. Men alltså, så här, att sitta så här, hörru Malin, vad tycker du om bla bla bla? Eller liksom om man bara pratar och använder förnamnet. Man kan använda det så här tillrättavisande och förminskande också. Så här, om man ska göra ett grupparbete till exempel som vi har gjort nu. Mm. Och sen så gör någon någonting och så säger man så här, varför gjorde du så? Anders. Ja. Det är ju förminskande. Ja, okay. det kan jag hålla med om. Men jag tror att det är en vedertagen teknik, så här, härskar teknikstil. Att det finns liksom så här, använd. Ja, jag vet inte. Det är någonting, det är inte ofta man blir, vet du det, tillkallad med sitt förnamn. Man hajar ju till. Ja, men det är lite så här, oj. Det var ju mitt namn. Vem är det som säger mitt namn? Nej, men det blir ju lite så, va? Så. Tack, yeah. Ludvig. Tack för ditt inlägg, Ludvig. Bra jobbat. Nu.
Vad har du på hjärtat? Ja, på hjärtat. Jag har löst det tekniska problemet som jag själv åverkade. Så nu sitter vi inte och spelar musik som ingen hör? Det spelas fortfarande musik som ingen hör. Men den kommer sluta spela om 1 minut och 20 sekunder. Ja, det är så frustrerande. Men ska vi spinna vidare så slipper de få som kanske lyssnar faktiskt lyssna på tystnad. Ja, jag har inget mer att prata om det. Nej. Är det slut nu? Slut nu. Ska vi gå hem? Ja. Nu räcker det. Ja, vad kul. Det kan jag tycka är väldigt irriterande när man väljer fel gäst. Man tror att gästen ska leverera och så kommer gästen hit och är jävla... Jag lovar, jag är rolig! Okej, men nu har vi introducerat ämnet. Det här går inte så jävla snabbt framåt som vi trodde. Men det är irriterande när man hakar upp sig i en konversation. Hur då? Ja. Nej, men... Så här, eller som vi gör nu. Okej, men vi bara kör. Frustrerande moment i vardagen. Finns en punkt som står på vår lista. Kör, bara först det vi kommer tänka på. Du går blöta strumpor. Okej, så. Okej, blöta strumpor, ja. När du kommer upp på morgonen och du har duschat eller någonting. Och sen så ska du gå och du går och klä på dig. Och du vandrar runt och sen ska du in i badrummet och göra någonting. Och så bara boom, om du har glömt att skrapa golvet. Och så boom, rakt i vattenpölen. Så har du blöta strumpor. Och så tänker du så här, nej. Ja, det är verkligen jättejobbigt. Dock, när man har duschat och ska ta på sig strumpor efter duschen, det är ju irriterande. De är svåra att sätta på. Alltså, hur nära sätter ni... Alltså, jag fattar inte hur... Nej, men det här. Alltså, jag fattar, hur kan det vara svårt att sätta på strumporna efter att ha duschat? Det är inte svårt, men alltså, det är fötterna jobbigt. Är blöta man och de drar på sig. Man låter ju fötterna torka innan man tar på sig göra. Strumporna först. Jo, vadå? Om du duschar precis innan du ska till skolan eller något sånt där. Ja, okej, det finns ju inte i mitt koncept för att det skulle vara orimligt. Mitt hår tar jättelång tid att torka. Mm, så att det är ditt problem. Ja, det är ju det. Nej, men verkligen, alltså, det... Nej. Du har aldrig lidit av att det har varit jobbigt att ta på sig strumporna för att Nej, ha haft blöta fötter? Nej, aldrig. Mm. Wow, vilket lyx vissa lever i. Vi män. Ta på strumporna direkt på blöta fötter. Vi bryr oss inte. Det är jobbigt ett tag, men man vänjer sig. Jo. Okej. Okay. Ja, irriterande grejer. Jag vet inte. Ja. Nej, men det här. Jag känner så här, mitt huvud står ganska still idag. Jag tror jag drabbats av någon form av instant dumhet som har varit typ sen någon gång mitten på förra veckan. Malin, den har varit hela livet. Där använder du hennes förnamn. Trycka ner. nej men verkligen, alltså det är typ så här, man sitter och typ gör någonting och så sitter man och tittar på det och bara, vad håller jag på med? Man har skrivit någonting och bara... Den här, lyssna på det här. Lyssna på det här. Ni minns tiden när man gick och hyrde film. Ja. Oh. Och man kände sådär att man inte riktigt var med i matchen. Oh. Någon kväll. Och så tar man en film och så läser man på baksidan. Och så läser man och så tar det jävligt lång tid att läsa igenom. Och så ställer man tillbaka till filmen så har man glömt bort 100% exakt vad det var man läste. Och så tar man tillbaka filmen. Vad fan var det stod den? Och så tittar man. Men det är ju den där tröskelgrejen. Ja, men så är det. Alltså, ni vet vad jag menar, man läser någonting och så glömmer man det och så läser och så tänker man, vad fan var det jag läser? Men så kan det vara när man läser böcker eller tidningar också. Precis, är det jobbigaste är när man sitter och läser typ så här skolböcker eller någonting, du ska ta dig igenom ett stycke och du har suttit och läst det så här 14 gånger för varje gång så bara tankarna driftar iväg och så bara... Men det är liksom, man tittar på orden istället för att registrera. Precis. Men det är lite så senaste dagarna har varit för mig. Jag typ sitter och liksom gör ingenting vettigt. När jag försöker göra någonting vettigt så känner jag bara, sitter jag bara, vad håller jag på med? Varför? Alltså, det är ganska deprimerande för att jag inser det nu. Liksom att är jag dum? Kommer det här fortsätta livet ut? Mm. Eller typ, jag kanske bara kommit att märka att det är så. Det kanske alltid har varit så här. Jävlar. Är jag dum? Nej. Lite orolig på det tveksamheten. Nja, Malin. Dum kanske är fel ord. Men något är ju fel. Nej, jag skojar. Åh, herregud. Något som är irriterande är ju folk som inte kan vara seriösa i rätt du läge. Faller ju garanterat inom den kategorin. Nej. 99 av 100 gånger. Hur va? Fast jag tycker det är någonting som jag irriterar mig på riktigt. Det är folk som är väldigt så här PK, väldigt så här politiskt korrekt och att det tycker jag är
oerhört jobbigt. Sådana som man inte får dra liksom bajs och mordskämt med. Kanske inte behöver dra bajs och mordskämt, men alltså, nej, men folk som är väldigt så här, alltså bara, ja, i mitt tycke tråkiga. Alltså så här, tråkiga människor. Ja, men så här, ja. Ja. Det irriterar jag mig på. Folk som inte kan leva. Leva hur? Berätta. Sådana som inte tar vara på dagen och liksom... Carpe diem och så vidare. Mm. Hashtag carpe yolo, kanske. Jag bara slängt ett öga här. Vi har fått lite... Kommentarer. På chatten. Avsluta meningar. Ja. Det var någonting om ost i 80-talsmusik och sen så skiter vi det. Djupbåt. Frågetecken. Djupbåt. Är det ett försök till ett skämt så äter jag en pistol och så. Ät en pistol, jag tror att jag käkar trottoarkan. Det är väl lite så här American History X. Ja. Får käka trottoarkan. Det måste vara en av världshistoriens mest obekväma scener. Jag tycker att den är inte alls. Den är man jobbig att se. Man spänner ju på varje ben i kroppen när man tittar på spänner den. Spänner skinkorna. Ja, oh, gud. Alltså det är fan, du skulle kunna knäcka nötter mellan skinkorna då. Knäck, knäck, knäck. Så. Sen, jag vill läsa upp ett annat inlägg eftersom vi pratar om något invettigt. Sen finns det personer som fortsätter med sina fantastiska anekdoter trots att man hintar våldsamt om man har hört ett ord. punkt. Sådana förlåt, ledsen gubbe kom senare från samma avsändare. Vad heter avsändaren? J.E. Herregud. Anders, du ser lite förstörd ut. Jag? Nej, men faktiskt det är någonting som jag kan hålla med om. Ibland, alltså ibland funkar det att dra samma grej igen. Men typ, sen så, jag vet inte om det är, du är personer som drar manikotarna igen. Om de har glömt att de har berättat om tidigare för samma personer i typ samma situationer, eller om det är så att de bara tycker att fan, den här vore kul att dra igen, och så inte märker att folk typ så här, ja, sitter och... Jag är mästare på att upprepa historier. Berättar alltså, de flera gånger, tror jag. Eller, alltså, jag tror det. Om ni inte har märkt det så kanske inte är det. Men det kanske är att jag berättar det för olika personer. Ja, alltså. Men det funkar, vissa situationer funkar det ju att dra samma sak igen. Mm. Och då tänker man inte på det. Men ibland kommer liksom det här, du berättade det här för typ 2 timmar sedan. Mm. I typ, alltså när de kan dra samma anekdot. Typ köra en 15, mamma. Så här, 15 helt olika situationer kan dra samma anekdot till. Och då blir det, då kanske det påträngande. Jobbigt eller länge. Men det är väl så här allmänt typ när folk inte märker att, du vet, man så här försöker hinta om saker typ så här, man märker ju ibland att folk är så här, skulle du kunna gå liksom, hinta om det, blir man så här, okej, fine, och så går man. Men när folk verkligen inte märker det, slut blir man så, det blir nästan som man känner man vill vända sig och bara, kan du gå härifrån? Alltså man vill inte vara liksom så. Jo, men det blir ett checka trottoarkant kanske. Man vill inte vara den som vänder sig om och är så otrevlig, för att det är bara liksom elakt, men någonstans måste man ju dra sin egna gräns. Någon form av behov av att göra det ibland. Ja, det är svårt med sociala koder ibland. Ja. Att träffa någon som man väldigt, väldigt ytligt bekant känner på stan. Det är väldigt jobbigt, tycker jag. Ja. Man vinkar så här, hej på dig du. Och sen så stannar personen och liksom, hej! Och så ska man prata. Man kanske har bråttom någonstans. Hur signalerar man att liksom, hörru du, jag vill verkligen inte stå här med dig? Bara säga, kul, men jag måste gå. Det är bara att köra på den här, jag har fett bråttom. Alltså. Ja, eller typ bara, nej men sen när du... Alltså hörru, jag har fett bråttom, jag måste hem. Jag måste hem. Ja. Nej men typ så här, du ser att de sagt nej och man tänker, nej vad fan. Nej, du säger så bara, hej, tyvärr, jag måste skynda vidare typ, och så bara så går det så snabbt du kan. Mm. Eller så... Men om man inte har bråttom någonstans, om man har liksom all tid i världen men man vill ändå inte stanna. Man säger att man har jättebråttom, måste dra, och sen så ser man varandra på köpcentret i typ kommande timmar. Nej, fruktansvärt. Hej, hej. Skulle inte det hem bara, du vet, handla. vad klockan är mycket. Måste vidare. Men det är jobbigt också, du vet, man, eller i alla fall typ så här, träffar
typ klasskamrater och folk man gick i typ högstadiet det med. Oh, så man verkligen, man har, det är inget så här man kände bra, utan det var mer så här, man, visst man snackar med skolan och så här, men sen när man träffar på honom, och du vet, man inte, känner inte så bra varandra så bra, att man har inte träffats på flera år. Det blir så här, ska man hälsa? Det blir det med liksom, man tittar, båda, båda vet att man har sett varandra. Man ska gå, liksom, man kommer möta på varandra. Och vad, liksom, vad gör man? För jag brukar vara när jag väntar typ och bara, kommer personen hälsa? Jag... Alltså det är fruktansvärt. Så här, det... Ja. Jag vet inte hur jag ska förklara, men den här känslan, man blir så här otroligt så här stressad typ, över en sån grej. Det vill bara säga typ hej egentligen och gå vidare, men man blir en så här... Jag hamnade i en ganska jobbig social situation. När jag stod och väntade på bussen förut, så var det en gammal klasskamrat som jag gick i sexan till nian med. Det här var något år sedan. Jag skulle åka till jobbet, så stod jag och väntade på bussen. Och så kommer den här snubben. Vi var inte så jättebra kompisar då heller eller någonting. Men han kommer med sin bil, stannar och så bara, men tja Ludde. Oh, stannar med bilen? Ja, nej men alltså han är en ganska schysst snubbe så liksom. Så det, han bara, tja, typ, vi bor i samma stad och grejer, så det är inte så, man ser ju varandra då och då. Och så ber han mig, så, eller så frågar han mig vart jag ska, jag bara, ska åka och jobba på Burger King. Han bara, men fan, hoppa in så ger det skjuts liksom. Jag bara, ja. Och det var lite så här, alltså, det var ju jättesnällt och så liksom, det var inte... En aning stelt kunde det väl vara, eller var det väl visst, men vi kände ju varandra och så, men det kändes så fel för att det var så översnällt liksom, att han så här, inte setts på fett länge, vi var inte särskilt bra kompisar när vi väl gick i samma klass, och så bara, tja, men ska du ha skjuts, och släppte av mig där och så här, typ började fråga, bara, men fan, vi får dra och ta en kaffe någon gång, visst, det kanske bara var hans liksom sätt att säga hej. Ska vi umgås någon gång? Men det kändes bara så himla... Stanna vid busshållplatsen och plocka upp mig och bara... Tja, ska vi planera vårt liv tillsammans? Så här, kör förbi arbetsplatsen och låser dörrarna. Nu är du Ludvig. Nu ska vi lära känna varandra. Åh, oh, gud. Jävlar. Vaknar upp i en stuga i arbetsgör. Fast som hunden. Klädd i... plastfolie. Fan. Hur skulle det kännas då? Skulle det vara en jobbig situation? Alltså, att inte bli hård i det läget. Ja, det är ju socialt obekvämt att bli kidnappad. Det måste man ju säga. Det är samtidigt lite skönt. Spännande. Kicken. Så någonting. Nu går vi vidare. Vi har fått... Ja, jävlar. Oh, jävlar. Jag kan inte vara den enda som tänder på kidnappning. Så, nu läser jag upp en meddelande. Anledningen att inte åka tillbaka till Stockholm. Träffa gamla gymnasiefolk på fyllan på väg hem till mamma klockan 2 på natten. Så, vad gör du nu för tiden? Koka kaffe och klappar katter. Det var kul! Det var inte så jävla kul. Det var jätteroligt. Okej. Sen får jag också awkward hugs. Jobbigt. Awkward hugs? Ja, hugs. Men det är också en sån här grej. Du vet när man träffar folk... det var såhär, jag var nu i Göteborg i helgen och då träffade jag många som är såhär, ja, det är inte såhär nära vänner, men det är liksom bekanta som man hälsar på dem, men då blir det såhär, ska man krama om eller ska man inte? Det är det som du snackade om förut. Ju. Ja, och du vet när folk, man båda gör lite så här med armarna, du vet, ska vi? Och så blir det så här, båda står typ så här och bara, ah. Och sen blir det typ så här, aj. Jag lägger händerna på varandras axlar så här, hej! Skakar de med. Jo, nej, men nästan lite så. Och det är för ibland, för vissa funkar det när det är så här, haha, men ibland är det verkligen så stelt, man bara, ah. Eller typ när man själv bara, ska vi krama? Och den bara står där och tittar på en och man bara, ja, jag måste gå. Säger du så? Ska vi krama? Nej. Ska vi? Nej, ska vi? Så här, titta lite. Ska vi krama? Ska vi krama? Ja, men vissa personer är så här överdrivet kramvänliga. Det tycker jag är lite halvirriterande. Jag gillar inte det. Alltså, jag tycker det kan vara, det är traditionellt och fint att hälsa och säga hej då med en kram på vissa som man... Man känner, jag har svårt känner. Att få den relationen. Med, det är inte såhär, typ du och jag skulle börja... Det skulle vara så jävla konstigt. Alltså. Det vore ska vi börja kramas? Nej, aldrig. Snälla, aldrig, kör hela nästa vecka. Vi skakar hand på det här nu. Nu har vi alla lyssnare som vill att vi ska kramas varje gång vi träffas från och med nu. Nej, men såhär, släkten gör man ju där med. Ja. Föräldrar. Jo, det gör man. Jo, det gör med man, typ såhär morbror och sånt där. Ja. Så kramar. Hej, hej, det var inget. Ja, ja, stor det har blivit. Familjen, kramar ni familjen? Ja, vi kramar familj. Mm. Jag gillar och såhär, gamla vänner.
Alltså folk man har känt... Jo, jo men folk man känner bra, känt länge. Vissa. Vissa. Ja, men alltså det är om du träffar dem, alltså typ så här, du har inte sett på fett länge, ja, tja, bra, då kanske det är en kram. Men det är inte så, här så att om du skulle träffa honom varje dag från och med nu skulle det vara så här, hej, gå och krama. Nej. Varför, alltså, varför just... inte? Jag vet inte. Jag frågar... Jag kramar... Några av mina vänner som jag känt. Men på ett sätt så tror jag att det är vanligare. Bland tjejer. Det är att killar går och kramar varandra. Det är säkert det är absolut vanligare bland tjejer, tror jag. Ja. Men jag har en frustrerande anekdot att bjuda på. Bjud på din frustrerande anekdot. Jag var i Italien med min kompis och hans mor. Och de känner några som bodde där som var italienska. Som vi skulle bo hos. Och de vi bodde hos då var väldigt... Alltså, och så träffade vi deras familj och så. Som också var italienska och... Där så hälsade man på folk genom att kramas och liksom pussa på kinden. Oh. Det hade jag jävligt svårt med. Liksom träffa någon för första gången. Och så, jag hade ingen aning om vilken kind ska jag pussa på först och så hur gör jag sen. Det var så jävla jobbigt. Har ni gjort det? Jag har klarat mig. Jag tycker det är fruktansvärt. Jag gjorde det med kanske 15 olika människor och det gick värre för varje gång. I Saudiarabien så var det mycket den här pussa så här, ja, push det på, så man skulle göra. Ja, men det är hemskt. Alltså. Jag tycker det är fruktansvärt svårt. Ja. Så här, direkt när vi hade kommit till flygplatsen och skulle bli upplockade, då liksom kom den här damen fram till mig och sa, hello, what's your name? Så, sluta pussa mig för fan. I'm from Sweden, I don't like it. Come on. Stop. Don't like this. Shit, det är för jävligt. Ja, för fan. Mänsklig närhet, negativt. Usch. Ja, men vi ska fortsätta samtalet om andra frustrerande moment i livet efter vi har lyssnat på lite musik. Ja, hej och välkomna tillbaka till U-båt. Vi har snackat om typ... Mycket annat. Ja, alltså... Jag gör det där som vi snackade om förut och sitter och flika in saker. Ja, nej men okej, jag tänkte inte på det. Okay. Men så här, vi har snackat... Tanken var att vi skulle snacka om irritationsmoment. Nu har vi med kanske snackat om sociala koder, typ. Mm. Lite det hållet. Men så här, saker som... är så här frustrerande, alltså så här fenomen liksom som irriterar en. Det kan vara allt möjligt, alltså antingen så här, du vet, folk man irriterar sig, folk som smaskar när de äter. Jag kan tycka jag har inget emot folk, du vet, som smaskar lite, men folk som sitter verkligen bara, ja, men vissa tuggar. Det, speciellt om de äter typ någonting med någon form av sås, alltså det kan otroligt mycket äckla mig ibland, alltså när folk verkligen så här exakt så. Typ så. Vadå? Svär, drämmer en flaska, ja, i ditt huvud snart. Samma sorts människor, de brukar så här möblera om maten i munnen med tunga så här. Ja! Det är så jävla äckligt. Va? Ja. Vilka brukar göra det? Min fars gör så. Va? Han möblerar om maten med tungan? Men du är så här, flytta maten i munnen. För att jag vet inte. Jag vet inte, så här, lägger det på olika sidor i munnen. Va? Det är sjukaste jag har hört på riktigt, alltså. Du känner inte igen, om jag gör så här. Nej, men det är ju typ sitta och rensa tänderna med tungan. Ja, det är också, det är lite... Alltså det kan jag tycka är mer okej, men just när det är mat i munnen. Sitta och flytta runt maten med munnen, man tuggar och sväljer. Vad fan? Man vill tugga lite på den här sidan och lite på den sidan. Jag är helt... Inte... Nej, jag förstår inte konceptet. Så vissa människor som gör så också, de andas väldigt, väldigt, väldigt intensivt med sin näsa när de gör så. men det vet jag. Det är äckligt. Oh, jag ska aldrig käka middag hemma hos dig, alltså. Men min fars gör inte så. Okay. Men vissa människor gör så. Men har ni varit med om det här, du vet, när man är förkyld och inte kan andas genom näsan? Och
Ludvig tappade ju sina hörlurar. Men sen när man inte kan andas in näsan när man är förkyld och ska äta och man får liksom så sitta och andas samtidigt så här. När man äter. Det är bättre än att andas genom näsan. Min farsa var väldigt mycket så här. Han ummade mycket när han käkade. Wow, så gör min kompis också. Han sitter och typ var... halvstönar när han äter. Jag kommer ihåg, vi käkade middag hos min bästa kompis då. Och vi båda, eller så här, typ när vi hade mellan måltid, mellan förrättningen eller någonting, så sa jag till min polare och sa liksom, lägg märke till att min farsa stönar typ när han käkar. Så satt vi och lyssnade på det där och det var mer typ att så här, om min morsa och hans morsa satt och pratade om någonting, då låtsades min farsa typ så här, han kanske inte riktigt lyssnade på vad de sa, men han, du vet som när man nickar när någon pratar och man låtsas följa med, men han ummade då också, han ummade åt maten samtidigt som han ummade med sig i konversationen, så var så här, och det var verkligen, alltså, jag överdriver inte, det var liksom så här ett var tredje, fjärde sekund, och det var liksom, det var guld alltså. Det var ju svårt att sitta och hålla sig där, med jag och han var det enda vi tänkte på liksom, men jag känner en kille som heter Leo en gång, när han åt, då spärrade han upp ögonen. Det är svårt att berätta i radio, men alltså han, när han stoppar in mat i munnen, så tittar ner i bordet, så gör han så här. Att han liksom drog upp ögonlocken intensivt när han tuggade. Det var jävligt roligt. Min syrras polares brorsa var tvungen att tugga en jordgubbe typ så här 20 gånger innan han kunde svälja den. Var det bara jordgubbe eller var det mycket? Nej, men alltså det gällde ju allting. Men just en jordgubbe var typ så här. Ja, det var på något bestämt antal, så 18-22 tuggar eller någonting innan han fick svälja skiten. Det är tvångstanke grej för sig, men jag tyckte det var kul. Det är ganska kul. Så. Vi skulle prata om irritationsmoment, här sitter vi och pratar om andra saker. Vi är bra på att drifta iväg. Vi tänker bara, nu ska vi gå ner på djupet med ubåten, och så bara glider den framåt så här. Där borta var den fiskmåsen, ska ni, vi åka och kolla på. Ni två på. Som är ifrån storstaden Stockholm, för du är från Stockholm, eller hur? Jajamensan. Just det, och också. Ja. Är det inte så att storstadsmänniskor blir jävligt irriterade på folk som går långsamt mitt i stan? Det kan jag... Jag stör mig på folk som går dåligt. Går dåligt. Men alltså när folk i vägen, nej, men, sakta. Men det är så här, nej, men grejen att det är som så här, när folk går långsamt i bredd, framförallt min erfarenhet är framförallt barnvagnsmammor. Mm. De tycker om att köra sina barnvagnar i bredd, och så blir de så här sura när man ska flytta på dem. Det är fruktansvärt irriterande. Den alltså, så kallade lattemaffian. Ja, som man, alltså man, grejen är att är man otrevlig mot dem, då blir de så här, ser du inte att jag har en barnvagn? Jo, jag ser den är jävligt svår att undgå, den är extremt mycket i vägen. Och det kan jag bli otroligt frustrerad folk på. Folk som inte planerar sin gång. Ja, liksom. Och det är med det som, eller det vet jag i alla fall i så här storstäder mer, alltså det märker man väl i ännu mer större städer än Stockholm, men så här, det är som man står ju på ena sidan av rulltrappan, ja, för att folk ska kunna alltid gå. Höger, alltid höger. Ja, precis, det är som sagt när du går i trappan, man går ju som, alltså i biltrafiken liksom. Jo, men man går ju liksom på höger sida i trappor också, och om det är en gång så går det liksom oftast på höger sida, just för att om det är mycket folk så allting flowar bra. Hata folk som inte märker när de liksom, de märker inte att de är i vägen och så går de jättelångsamt, eller typ, ja men så här, folk som går i vägen och inte märker att liksom andra vill förbi, man typ ursäkta, de så här vänder sig och bara flytta på dig typ. När jag hör det där, då tänker jag liksom så här typ någon sorts Olens trappa, när det är någon som står med 40 olika kassar mitt i trappen så här, men det är som folk som stannar, du vet, direkt när man kommer upp för rulltrappor också, som typ. Men det är också så här barnvagnsmammor, inget illa, vissa är, liksom fattar ju att jag kanske inte ska stå i vägen, men vissa är verkligen så här, men jag har barnvagn så därför är det okej för mig att stanna precis ovanför rulltrappan, och så kommer det jättemycket folk bakom och man blir så här, fast det är dumt, och så blir de sura när man ser. Har ni det, varit typ på flygplats någon gång med de här långa, platta rulltrapporna som inte är rulltrappor, som är rullband bara? Det är ju höjdpunkten på varje resa. Ja, så jävla roligt. Det hände i somras, då hamnade jag bakom någon så här familj som hade barnvagn och små barn, och då fick jag stå. För jag var för feg för att säga akta på er för fan. Och då fick jag stå och åka dem typ en halva
det där hela bandet och det var fan inte kul. Cool, alltså. Ja. I Amsterdam flygplatsen, så den är byggd typ som en halvmåne eller typ en banan. Mm. Så då är det mellan, alltså genom hela är det så här skitlånga, asmånga sådana band. Det är riktigt skojigt. Nice. Kan man ha roligt mm-hmm. med polarna. Det är skitkul när man går på dem, för att det känns som att man går så här jättesnabbt. Mm. Sen när man ska gå av så bara du får ju världens chock när du ska börja gå. Det är som när man hoppar speed. På en studsmatta och hoppar i en studsmatta. Sen så ska man hoppa på marken. Och jag bara, vad är det här? Vad händer med gravitationen? Jag hoppar så jävla lite. Hallå. vi har fått meddelanden i chatten. Från? Vi har fått från... Åh jävlar, nu skriver folk fler. Vi har fått från Kevin att det är dags, ni kan ringa mig nu. Vi ringer dig snart. för han, vi kanske skulle försöka få in honom på Skype så att han kan delta lite i radion. Sen har vi fått en från Malins fan, barnvagnsmaffior som går framför en ledsen gubbe. Som så från lyssnare 814. Det borde finnas gåkort på samma sätt som det finns körkort. Ja, stål. Hur tar man sig till gåkortsstationen för cyklar? Stål hashtag skriver folk som går nära en när det är mörkt på natten kan vara bland det obehagligaste som finns. Folk som går nära en på natten? Aldrig varit med om. Inte jag heller. Det här och sen Stål har även skrivit folk som går på händer, sjukt störande, som att deras ego inte räcker till. Vad? Folk som går på händer i platta rulltrappor. Ja. Gå så snabbt! Gå så jobbiga! Ja. Jävlar. Men ska vi försöka få tag på Kevin? Ska vi köra, prata lite med Kevin? Vi ska försöka få det här att fungera. Ska vi... Det bara ringa upp honom. Vi kanske ska sätta på där dator. Nu får ju de här... Oj, det där, oj, det där lät fruktansvärt. Vi sänker den här. Vi sänker volymen lite. Se om det Kevin! Kevin. Det här går ju Kevin. Inte som planerat. Hallå Kevin. Hallå Ludvig. Varför låter det så himla fel? Va? Varför låter det så dåligt? Varför jag låter så dåligt? Det det knastrar väldigt mycket. Vänta lite. Jag tror att det är vi. Jag tror att det är vi som har gjort något fel. Så. Det låter förfärligt. Det var väldigt trevligt att ha med dig från Åland Kevin, men nu lägger vi på. Vi hör jättedåligt. Ja, testa ringa upp han en gång till. Vi testar ringa upp dig igen Kevin, för det gick ju inte som. Ring upp Skype. Nu lät det bättre. Nu låter det bättre. Bra. Kevin. Ludvig. God dag. Nu låter det bättre. Vi löser strulet. Vi hade lite problem med ditt ljud förut. Jaha, soft. Vad gör du Kevin? Vad jag gör? Ja. Det är mitt lilla barndomsrum här nere. Mm. Är det mysigt på Åland eller? Ja, det är det. Det regnar så inåt helvete och skit. Just det, en stor storm som heter Simone som glider in över Nordeuropa. Kommer den åka över Sverige igår också? Skåne var det ju. Ja, den åkte över Göteborg och skit. Ja, just det, hörde jag fan att det var skit i Göteborg. Jag hörde den också. Men är det den du är påverkad av, Kevin? Nej, jag tror inte. Okej. Det bara regnar ofantligt mycket. Mm. Vad roligt. Det är tråkigt att du inte kunde vara med oss här idag. Mm. Nej, det var ju synd. Och samtidigt skönt. Du luktar ju väldigt äckligt nu. jag har ju lyssnat på lite på er lite. Lite? Ja. Du som är programledare borde ju faktiskt sitta och lyssna på hela programmet. Ja. Jag har inte haft möjlighet, jag har inte haft internet. Jag var hängde tvätt och där. Ljug inte, du skrev att du skulle ringa lite senare för att du skulle iväg med någon kompis och käka. Det blev inte så. Ljuger du nu igen Kevin? Va? Nej, jag tänkte förväg men sen nej. Tog mamma en bil och bara, nej. Sen kommer Elian sen. Va? Ska du åka hem imorgon Kevin? Mm. När kommer du? Så. Det här är bra. Oj. Radio. Ska du åka hem imorgon kanske? Men nu, vi måste planera vår beer pong. Ja just det, det är beer pong imorgon. Yeah, det här samtalet skits sig nu så att nu... Stål skriver fler grejer här. Om Kevin hade haft möjligheten att bli tillräckligt liten för att kunna rida på en räv skulle han då hoppa av skolan? Det där var bland det roligaste jag hört. Jag skrattar.
Jag med. Skulle det vara så? Jag tror inte det. Vad skulle du göra om du var så liten så att du kunde rida på en räv? Jag skulle nog bli trampad på. Man skulle antagligen drunkna väldigt, väldigt snabbt. Ja. Alltså, men, alltså, jag vet inte hur stora är rävar liksom. Rätt frågan så. Är ju, vad säger rävar? Nej. Alltså, vill du skjuta dig tre gånger om? Fick... nej, det där är... Ska vi prata om Ylvis? What does the fuck say? Det är ju ett irritationsmoment. Det är absolut ett irritationsmoment. Jag hörde det är samma med alla de här Gangnam Style. Och... Ja, exakt. Den försöker ju vara Gangnam Style till punkt och pricka. Ja, och ni vet låten den här, vilken överraskning. Oj, vilken överraskning. Ja, den är bra. Vill ni veta, i helgen hörde jag en fusion mellan What does the fuck say, Gangnam Style och den låten. Oh, jäklar. Det är popkulturellt. Ja, men grejen är att de hade gjort det ganska snyggt. För först började de spela What the Fox Say. Och sen så precis när de skulle säga What does the Fox Say, då kom den där, oj vilken överraskning. Och de klippte in den och sen hade de lite mer oj, oj, oj istället för oppa, bla, bla, bla. Så det var, alltså, det var ju snyggt gjort, men de tre låtarna i samma låt mådde inte så bra mentalt just i det ögonblicket. Om man får rangordna dem, ja. Då skulle jag vilja säga att oj vilken överraskning, den är absolut etta. Roligaste. Ja, den är fruktansvärt bra. Den är väldigt, väldigt kul. Fox 2, Gangnam 3. App, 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 app. I'm just saying! App, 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 app. Nu vänder vi där. Räven 3. Nej, räven är roligare än Gangnam Style. Tycker du? Mm. Ja. Alltså, den är... Snackar vi i rolighet nu? Bara nu i rolighet. Nu snackar vi, det är ju komedi. Det är ju vad det är. Det är ju komedi. Ja, det är komedi. Nej, komedi. Nej, jag vet inte. Men vi snackar rolighet. Brahet. Brahet, alltså jag vet inte. Jag tycker om Dunderpatrullen annars också. Ja, den är etta. Ja, men alltså de är bra annars också tycker jag. Så att de kommer ligga högst upp med. Men visst är det de som är Krull Productions? Ja. Det kanske det är. Jag tror det vet jag inte. Jag... Det är sant. Ja. Jag kan konfirmera det. Mm. Yeah. Tack. Varsågod. Mm. Ja. Sitter vi här och tittar på varandra. Vad ska vi säga nu? Jävlar. Fin du, Ludvig. Tack så mycket. Vad är du på dig? Kevin Davidsson ringer oss. Ska vi svara? Ja, nej, gör det. Lägg mig sätt på upptaget. Jävlar. Hej Kevin. Hej Kevin. Hej. Hej. Vad tycker du, vilken låter bäst? Va? What does the fuck say, Gangnam Style eller oj vilken överraskning? Rangordnar de 1 2 3. Vilken ett först bott till topp eller? Ja. Nej, topp till bott. Topp till bott. Topp till bott. Oj vilken överraskning är ju helt klart bäst. Mycket mycket bra. Sen kommer nog vad säger räven? Alltså, Den är rolig. Den är är Gangnam Style roligare menar du? Ja. Va? Är Gangnam Style roligare menar du? Nej. Nej, exakt. Punkt. Så sen kommer What Does The Fox Say och sen Gangnam Style. Yeah, man. Yeah. Kan ni starta en egen klubb? Mm. Ett eget radioprogram. Men du är inte ens med här. Nej, det är du faktiskt inte. Jag sitter ju onekligen här. Ja, men alltså nu har vi fan svävat långt bort. Ubåten flyger i luften, det ska den fan inte göra. Så jag tycker att vi ska kolla. Ja, jag har skrivit en fin lista på whiteboarden här. Man ser först står det fint där jag har skrivit och sen har Anders skrivit väldigt fult längst ner. Va? Värsta möjliga dagen står det nästa på listan av grejer vi skulle kunna ta upp har inom du skrivit ämnet. Äckligaste barnskådisar? Mm. Det är fan bra samtalsämne. Det är fan det. Ja. Oh. Oh. Men alltså jag vill prata vidare lite om irritationsmoment. Ja, men nu är det inte du som bestämmer, Anders. Nej, men det kan vi absolut göra. Vi pratar vidare. Ska vi lägga på Kevin eller? Alltså, irritationsmoment. Ja, min mamma ringde just och jag är på min mobil och jag sitter på Skype på min mobil så det var därför det avbröts. Okej. Okay. Okej. Okay. Irritation. Tänkte du fortsätta där eller? Nej. Så där då var Kevin borta. Jävlar. Klippte jag bort Kevin ur sändning. Så vi ser om han har någonting att säga fortfarande. Jag sa ju att ta bort honom. Hej då Kevin. Men irritationsmoment, ska vi... Alltså... Jag skulle vilja prata om bestick i pizzerior. Det pratar vi om i pausen, men vi kan ju prata i etern det också. Det kan vi absolut göra. Du tycker att de är bra eller dåliga? Det jag skulle vilja säga
är att pizza i sig är ett segt don som man äter. Och det är seg botten. Mm. Antingen är det seg eller så är den hård. Mm. Det är en av de två. Den är aldrig fluffig. Nej. Det beror på vad du äter för pizza. Om man äter fluffpizza så kommer det vara fluffig. Så har vi fluffpizza samtidigt. Ja. Det var det sjukaste jag varit med om. Det är fett gott. Okej, bestick. Bestick. Besticken man får hos pizzerior är oftast gamla, tunna och jävligt slöa. Okej. Håller ni med? Ja. Ser inte det då jobbiga dock? Det är jobbigt för man måste ta i jättemycket när man skär upp sin pizza. Tyngden utav en tung... När du har en tung kniv, då behöver du bara lägga på lite tryck med pekfingret så kan du lätt glida igenom pizzan. Nej, för de är slöa som in i helvete oftast. Med en tung kniv så pressar du igenom i alla fall, med bara ett litet lätt tryck. Pizzaludde. Pizzaludde. Tack för tipset, pizzaludde. Kevin har att säga. Kevin! Pizza! Vi mutar dig lite då och då, Kevin, men det roliga är att du är kvar. Nej, nu tog Malin bort dig. Ja, alltså... Oh. Nej, men det jag vill komma till är varför tänker de inte efter när de köper in sina bestick? Köp skarpa knivar. Grillknivar. Vad är grejen? Folk kanske gör illa sig. Men fan gör illa sig när man äter mat? Jag gör det ibland. Du sticker kniven i magen och oops! Nej, men det är fingrarna. Då är det skönt med en slö kniv, för då går den inte in. Typ när man tappar besticken och ska försöka fånga dem och så åker de in i händerna. Ja, men det är fan jobbigt. Det händer ganska ofta. Oh. Det är fan drygt. Alltså. Det gör du ju absolut inte. Alltid när man står och diskar. In med kniven i handen. Varför har du en penna i Nike? Då ser det i ögonen. Ja, men det tycker jag är irriterande i alla fall. Stål är aktiv. Hen skriver till 100% jättemycket. Vad skriver pizzerier du? Borde börja ge ut saxar istället för bestick, utropstecken. Jättebra eller idé. Pizza slicers. Jättebra idé det med. Men saxar är det jag vet inte, när jag käkar pizza hemma så brukar jag så klippa, du vet, lagom stora bitar och så äter jag. Har du en pizza slicer hemma? Det är skönt. Nej, jag har en sax. Det är så värt. Varför? Jag äter inte pizza så ofta. Att ja, jag men faktiskt den kostar är... 14 spänn. Och jag har en sax, så kan jag betala 0 spänn istället och klippa i min pizza. Det är inte samma sak alltså. Jo, det är det. Men... försöker... Pizza slice, sax. Pizza slice, sax. Båda funkar. Sax är ju skönare tycker jag. Sax är skönare, ja. Okej. Men andra irriterande skit nu. Alltså jag hade det där i huvudet igen, det där som jag tänkte på i början. Men nu är det borta? Det är borta igen. Det blir man irriterad på. Ja, det har vi redan tagit upp. Alltså jag, som jag har sagt, jag kör fortfarande slagare instant dumhet, så jag sitter och typ jo. Jo, då kan vi ta en liten musikpaus. Ska vi göra det? Hoppas på att vad blir det för något? Detta går över. Det blir... Seven Nations Army. Nations Stripes. Jag vill fråga en grej innan vi sätter igång. För du får skynda dig. Jaha, okay, ja, okej. Han är ju antingen ihop med tjejen eller så är det hans syster. Jag minns inte vilken det är. Jag tror man har varit gifta. Han är ihop med sin syster. Okej. Okay. Vi tar det här sen. Okay. Dur, Dalarnas enda studentradio. Ja, så där. Nu är vi tillbaka. Hallå. Hallå. Vi kör lite dubbla låtar. Där jag blev lämnad ensam i studion för ett kort tag och sitter som vanligt i lätt panik medans alla andra är borta och hoppas på att de hinner tillbaka innan låtarna är slut. Ludvig är dock sen. Din Hallå. Mikrofon är inte ens på. Sådär. Aha, nu är min mikrofon. Vi har lite folk som sitter ute i publik. Ute i radioredaktionen och vinkar in genom fönstret. Jag funderade på om man inte skulle låta dem. Vill ni komma in och samtala? Jo, men kom så. De nickar, de vill. Lite spontant gästande i studion är ju kul. Medan vi
hade lite musik på här, så fick vi ett svar här i chatten att Jack White var en gång gift med Meg White. Det var så alltså. Nu är det skilda, men hon har kvar hans efternamn och det är fortfarande vänner, obviously, om jag kommer ihåg rätt. De var då alltså inte syskon? Nej, de har varit gifta. Jag trodde faktiskt också att de var syskon från början, men tydligen gifta. Men jag tror att när de gjorde så här intervjuer så undvek de den frågan lite så här. Och för fan, det är Niklas! Vi har ytterligare en person i studion. Han står... Håller på att gråta... Hej vänner. Hej. Vad gör ni för någon? Vi pratar i radio. Välkommen Niklas. Presentera dig. Jag heter Niklas, jag går i samma klass som dem och jag har ingenting att säga, så. Det var det klart. Kan du inte säga något roligt? Nej, du kan inte säga något roligt. Ja, visst. Åh, du hade ett skämt, Ludde. Ja, jajamensan, okay, jag har ett skämt. Vad irriterar du dig på, Niklas? Radio tycker jag är ganska dåligt faktiskt. Asså? Något speciellt liksom, eller... Skulle du säga att radio är ett döende medium? Det tror jag. Du skulle... om det inte är podcast, det är roligare. Ja, det är samma sak. Fast inte, att det inte är live, typ. Eller? Är det det som är skillnaden? Att det inte är live? Ja. Men du kan ju köra live podcast också. Då är det ju radio. Då blir det ju radio, det är det som är grejen. Ja, men om man lyssnar på inspelad radio, är det podcast då? Så att om vi spelar in våra avsnitt och folk lyssnar på dem sen, då är det podcast. Det här, ja, är det någon som lyssnar på det här inspelat, då är det podcast. Ja, men vad bra, för vi har ju faktiskt spelat in. Jag såg det. Vi har ju en YouTube-kanal. Ja, den ska vi dela med oss av senare, där både andra och tredje sändningen ligger upplagd. Nu har jag lagt upp det perfekt för att vi ska bara kunna introducera YouTube-kanalen. Upplägget. Ja, jag såg det. Var snyggt. Jag såg det. Ja, det hörde. Var fint. Jag såg det också. Okay. Jag ser det. Ja. Så berätta mer om YouTube-kanalen. YouTube-kanalen är en YouTube-kanal där vi har lagt upp våra sändningar. Inte den första sändningen dock, för den... Den spelades inte in. Men andra och tredje sändningen har spelats in och ligger uppe på YouTube. Kanalen går inte att liksom hitta på namn när man kör så här YouTube/user/ett namn. Men söker man på typ Högskolan Dalarna, Dur, Ubåt, någonting sånt, så dyker den upp. Ja. Yeah. Yeah. Ska man gå in och lyssna igen ifall man nu skulle känna för det? Finns det nedladdningsbara versioner? Nej. Inte. Det skulle vara om du konverterar från YouTube till MP3 då. Ja, det kan man ju göra. Det kommer man ju. Men ni skulle kunna göra så att ni lägger upp liksom ljudfilen på typ Mediafire och så länkar ni till det i beskrivningen. Men vem vill egentligen ha ljudfilen? Om någon väldigt gärna vill lyssna på våran radio typ i mobilen, då kan de ju för fasiken ladda ner en... Eller bara typ gå in på YouTube i mobilen. To converter, eller så här, man kan konvertera YouTube till MP3 och så bara har du den. Man kanske har begränsad surf. Alltså på datorn. Har man begränsad surf på datorn? Nej, i mobilen. Nej, men jag snackar, du laddar ner det i datorn via internet och sen... Trycker ni in i telefonen? Ja. Låter det. Kör en B-format. Ja. Om det är någon som gör det får ni gärna fota er själv och skicka ut. När ni står med filen i mobilen. Jag vill engagera lyssnarna. Jävlar. Händer det på chatten? Lyssnare 107. Kul att ni har glömt bort mig, stora bokstäver. Antar det är Kevin. Ska vi dra in Kevin? Är Kevin kvar i Skype-samtalet? Kolla. Eller har du stängt av Skype? Jag har stängt av Skype-samtalet i alla fall. Okay. Sen har Stål skrivit igen. Om Niklas hade haft möjligheten att bli en tillräckligt liten för att kunna rida på en räv, skulle han då hoppa av skolan? Det är fortfarande lika roligt. Det är lika roligt. Vi vet inte vem det är. Han har stavlat ditt namn. Nästan roligare gång två. Jag förstår inte vad som händer. För oss som precis kom hit, vad är det som händer? Vad är frågan då? Om du hade möjligheten att bli tillräckligt liten för att kunna rida på en räv, skulle du hoppa av skolan då? Absolut inte. Nej, okej. Okay. Om du var så liten att du skulle kunna rida på en räv, skulle du ändå gå i skolan? Som liten. Varför? För att gå i skolan. Fattar du hur liten du skulle vara? Den här frågan suger. Det är en bisarr fråga. Vem är den stänga av sin telefon? Vem är den så kallade sjuka lyssnare 107? Nej, Stål heter han. Stål, hashtag efteråt. Jävlar. Stål. Det kanske är stålull, för hashtag ser ut lite som ull. Heja. Så alltså, där, förklara dig. Ja, är det stål hashtag? Syftar du på stålull? Nej, skamligt. Det är otroligt.
Det här kan ju vara den mest oseriösa sändningen utav ubåt hittills. Ja, det är, alltså, ska jag dra upp ett seriöst ämne. Ett seriöst ämne, men alltså om man jämför, Malin, stäng av din telefon, jävel. Jag stängde av min telefon, jävel. Den på flygplan. Men om man säger så här, vi har ju tidigare inte varit bra på att planera våra sändningar, det ska jag vara helt ärlig med, men den här är ju nog sämst planerar hittills. Det var, var igår kväll jag bara, vi ska sända radio imorgon. Alltså jag hade ju lite framförhållning och hade redan ett ämne. Du hade, ja men det är duktigt. Jag är ju den som är mest seriös i ubåt. Är det så? Ludvig. Kör ett ämne. Jag ser att ni har en så kallad lista. Vi har en lista. Hur långt har ni kommit på listan? Värsta möjliga dagen. En så kallad lista. Men värsta möjliga dagen, den kan ju, om man är riktigt mörk så kan det vara liksom, du vaknar sen dör du 2 minuter senare. Då är nej, det, alltså jag snackar typ såhär. Det är en dålig morgon om något. Ja, men om man säger såhär, en dålig dag, du är sen. Och det kan det bli värre. Sten i skon, blöta strumpor. Den här historien kommer utvecklas. Tänk dig såhär, du är sen och det är sån där slask isväder. Och du tänkte, vanligtvis skulle du inte cykla till skolan för du vet att jag kan ramla med cykeln. Men eftersom du är sen så tänker du, men jag cyklar till skolan idag. Du cyklar till skolan och i en kurva så ramlar du, glider och ner, landar i en vattenpöl och så ligger du där i vattenpölen och insuper skammen och smutsvattnet ur vattenpölen. Du ligger alltså på rygg i vattenpölen, tittar upp mot den molniga himlen. Ja, med din cykel också i vattenpölen. Och du tänker på döden. Ja. Alltså det är det eller få cancer. Typ i den stilen. Det är ju värre, jag tänker mig. Alltså, jag tror det. Det lär ju vara sämsta dagen. Jag tror det är nog faktiskt sämre. Ja, eller bara så här spontant försvinna. Spontant implodera. Wow. Säger du, så är det. Implodera. Vad imploderar? Förekommer implosioner? Det är väl typ så här vakuumgrejer. Ja, svarta hål är väl så här. Stor chans att det händer. Du blir ett svart hål. Klart det finns svarta hål. På tal om svarta hål, jag såg filmen Superman Returns. Nej, vad heter den? Man of Steel. Åh, vad usch den var. Den var så medioker. Den var den senaste Stålmannen-filmen? Den var verkligen B så mycket den kan. Alltså det var verkligen bara så här, okej, vi gör Stålmannen-film och tjänar lite pengar typ. Alltså, jag tyckte den var inte bra, men så dålig tyckte jag inte att den var. Nej, den gick ju att titta på, men den var ju långt ifrån bra. Ja. Men alltså hela superhjältefenomenet som är blockbusters. Men det är väl PG-13 slut. Alltså det finns ju väl inga under. Men det kan du sluta bita tänder när du pratar? Kevin Davidsson ringer. Ska vi svara? Svara. Ja. Mm. Hej Kevin. Jag hatar er just nu. Det inte finns ord för det. Det här är en dålig dag. Mm. Har du en dålig dag? Vad är din värsta dag? Vad gör du för någonting? Men anledningen till att vi inte pratar med dig är för att du är så tråkig. Jävlar! Jävla hård. Den var brutal. Trubbig. Sanningen kommer fram. Men vänta, varför är inte Kevin här? Du är väl en ständig sekreterare, så att vi säga. Vi bestämde så här igår att jag och Malin pratades vid utanför Kevins öron. Så säger man. Hörrad. Sådär. Och kom fram till att nog bättre om Kevin inte är programledare. Ja, men det förstår jag faktiskt. Men alltså så vi bjöd han på en semester till Åland för att få varva ner och lugna ner sig medan vi gör den här transition över till nya tider. Nya tider. Nya Sverige. Jajamensan. Renare Sverige. Håll Sverige svenskt. Okej, nu går vi vidare. Kevin, men det vi pratade om var att superhjältar är dagens blockbusters och de superhjältefilmerna är oftast jättedåliga, tycker jag. Ja, det tycker jag också. Men såhär Avengers, Thor, Spider-Man, Superman, det är inget vidare. Alltså jag tyckte flera av dem har varit Iron Man-filmen ganska... tycker jag var bra. Iron Man 1 har jag sett, den var bra. Men det är ju för att... Men det är ju för att Robert Downungen är bra. Downey Jr. Han är ju bra. Han är ju tung. Han gör ju, det är han som gör filmen. Ja, men det är väl lite så Avengers också. Han gör ganska mycket samma, filmen. Det är samma med, vad heter det, Peter i Spindelmannen. Peter Park. Peter. Skådespelaren, det är han som gör den filmen också. Peter Spindelmannen. Vilken av dem? Den nya eller den? Tobias McKeer. Så där, nu jassar han loss här. Ja.
filmen Fear and Loathing i Las Vegas. Toby MacGyver. Han är med där i en kort det, roll. När de hittar honom i öknen. Ja. Hans hår är fruktansvärt fult och jag kommer ihåg den scenen väldigt väl. Den är fantastiskt bra. Det är lite roligt. Jag tror det var innan han fick något sorts genombrott. Ja, men det är väl så här de tänk om det där var hans genombrott. Det kan ha varit. Han var bara vidare den filmen. Ja. Så att jag bara var rädd. Mm. Han är ju rädd och så hoppar han av bilen. Ja, men han ser ju förvirrad ut. Ja, men det var... Men vad gör han ute i öknen i och för sig? Ja, fast när man är nog ganska förvirrad om man är ute i öknen. Han lyftade ju. Ja. Ja, men vem släpper av han mitt ute i öknen? Men han kanske inte vågar åka med en tidigare bilen heller. Mm. Kanske var värre än de som plockade upp honom. Mm. Mm. Johnny Depp. Kevin, kan du vara tyst, Kevin? Asså! Hej Ludvig. Har jag lyckats irritera dig nu, Kevin? Något fruktansvärt. Mm. Bra, det var idén med dagens program. Vad bra. Men äckliga barnskådis av sig. Alltså jag har inte så, alltså tanken så här, jag får ingen så här direkt på, det här tänker jag på. Jag vet direkt vem jag tänker på när jag tänker på äcklig barnskådis. Jag tänker på ensam hemma ungen som gick upp och blev så här världens heroinknarkare typ. Han är ju vidrig i den filmen. Han ser så äcklig ut nu. Ja. Mm. Alltså det är någonting med små blonda barn som är så jävla äckligt. Fast i filmen är han ju, ser han ju ut som en liten gullig pojke som man skulle vilja trycka. Men alltså liksom. Snacka. Snacka. Hur då? Jag, den. En annan liten blond viktig unge som har växt upp och blivit en hora är ju Taylor Moe. Där klippte vi bort Kevin så går vi vidare. Hej då Kevin. Nej. Mm. Tack för det tillägg. Välkommen tillbaka Kevin. Va? Vi klippte bort dig den innan du hann säga namnet. Alltså. Mm. Men alltså, när vi snackar äckliga barnskådisar, snackar vi som är så här personlighetsmässigt irriterande eller snackar vi typ så här, du vet, i skräckfilmer finns det ju många så här de som ramlar och liksom, mamma jag orkar inte det. Ja, det är de vi snackar om. Inte, det kan vara så, men det kan vara liksom inte så här, off-screen också. Typ Omen-barnet. Ja, den är alltså, men den är äcklig på ett obehagligt. Ja, men alltså, det var det jag tänkte. Alltså den jag tänker på, det är Jaden Smith. Vem är det? Det är Will Smith. Han men jag måste fråga, snackar vi liksom äckliga personer som är barnskådisar eller snackar vi om typ roller som är äckliga? Det är fri tolkning. Aha, okay, fri tolkning. Ja, Jaden Smith i alla fall. Jaden Smith. Du länkade en bild där det är någon som har tagit så här screenshots från hans Twitter. Ja. Det är så vidrigt. Och så har de klippt in bilder på han. Med så här, han har alltid uppspärrade ögonbryn när han går runt. Ja. Alltid. Men på sin Twitter han hade skrivit typ så här, om vi lägger ner skolsystemet så kommer mänskligheten bli dubbelt så smartare och ja, om en nyfödd baby skulle kunna prata skulle den vara den smartaste varelse. Bara, jag tror fan inte det. Hörru Jaden, herre för lugna ner. Gå tillbaka till skolan. Sluta häng med pappa Will. Pappa Will. Kör han genom droger. Vad sa du? Tror du pappa Will? Jag tror pappa Will är ganska skön. Jag tror pappa. Han är ganska liberal farsa. Så ska vi tjacka tillsammans? Jaden. Tjackrejs hemma i 2 veckor. Hörru Jaden, kolla vad jag hittar. 4 kilo tjack. Huga. Men såhär father and son bonding liksom. Ja, eller mm. Sitter i en soffa i kallingen och soffa. Alltså de har ju säkert varsin soffa. De har ju säkert min en soffa hemma hos sig. Jag tror att det är ganska standard att ha en soffa hemma. Men jag tänkte, de har ett ganska stort hus. De får ju säkert plats med 2 soffor. Mm. Fast frågan är, behöver man 2 soffor? Min mamma och pappa bor ensamma. Bara mamma och pappa. De har 2 soffor i vardagsrummet. Vi har 2 soffor och 2 fåtöljer. Nej, vi har 1 soffa och 3 fåtöljer. Har du någon på dina föräldrar? Vad fan var det där? Ut härifrån! Jag trodde det skulle komma en anekdot om soffor. Va? Nej, det var ju det jag gjorde. Ja, men någon intressant anekdot. Hjälp! GG. Så kan vi. Nej, men vi ska trycka och se hur länge tid det tar för honom att märka att han inte hörs ut i radio. Fast nu hör han ju direkt att han inte hörs ut. Ja, för du sa det. För du sa det? Jag sa, ja, för att någon bara, Kevin borta. Jag tror det var Anders, va? Jag tror att det var jag. Direkt någon klickade så är Kevin borta. Det var inte bra. Mm. Ska vi lösa det här då? Vi fortsätter. Ska vi dra en lapp?
Jaha, ska vi dra en lapp? Ska vi dra en lapp? Tänkte en låt. Kan vi en låt. Vi kan dra en låt sen. Kan vi skulle dra en lapp. Kunna dra en lapp och sen så en låt efter. Eller så drar vi en låt först och en lapp sen. Låt det var. Heja, heja, Ludvig. Låt stå. Låt stå. Stå. Låt. Nej. Hallå. Hallå. Vi pratade om att dra lappar. Mm, vi är just det, lappar i hatten. Ska vi köra att varannan person får dra lapp? Eftersom vi har två gäster i studion. Det skulle vi mycket möjligen kunna göra. Eller att ni gemensamt stoppar ner handen i mina byxor och tar en lapp. Ursäkta mig. Eller stoppa ner händerna i hatten och tar en lapp. Byxorna sa du faktiskt. Oj. Jag försöker rätta till mitt stativ som inte vill stå upp så. Så gör vi så här. Får du ta en lapp? Du ska lägga lapparna i hatten. Okej, jag tog en rosa lapp. Ja, oj, förlåt, det såg jag inte. Det här har vi redan pratat om. Ja. Fast det är en ny tappning. Är det gamla människor som går långsamt? Ja. Ja, det var det en vecka upp sist. Jag vet inte om vi ska fortsätta på den. Jo, men vad fan. Alltså, gamla människor är ganska äckliga tycker jag. Så. Överlag. Vissa är ju schyssta, men alltså många av det gamla, de är ju ilskna och deprimerade och arga. Du jobbade ju på ett ålderdomsboende i somras. Mm-hmm. Ja, det var väl volontärarbete? Så det duger gott. Nej, det var inte volontär. Okay. Jag jobbade på ett demensboende, men det är ju olagligt att säga saker. Ja, det kanske det finns ju gör det då. Något som heter säg tystnadsplikt. Ja, men säg det nu i sändning. Säg det nu i sändning, se om det händer något. Vi testar, utmanar, var lite, våga leva. Jag har jobbat inom hemtjänsten också, då får man ju komma hem till arga, deprimerade människor. Det är ingen skoj alltså. Nej. Men de blir ju ofta behandlade skit. Av också. Vem? Av alla hembiträden alla. Som kommer hem. Va? Typ. Nej? Jo, det är ju ofta man läser och säger, hembiträdet gjorde ingenting. Det är liksom, det är enstaka fall. Det sker, sker hela tiden över hela Sverige och du får höra ett fall där, ett fall där. Okej, okay, förlåt, jag hade fel. Du hade fel. Mm. Hur va? Ja. Men gamla människor går långsamt. Äckliga barnskådor. Så där. Ja, det gör har vi något mer? Nu har vi pratat om, vi har redan pratat om att gå långsamt. Folk som går långsamt och människor. Och folk som går i vägen. Så då låter vi Niklas ta nästa lapp då. Mm. Kom här för ett tag. Se fram emot. Stoppa ner honom. Vågar du inte? Oj. Ludvig mår bra så där. Okej. Okay. Har ni tejpat ihop de här? Det är klisterlappar så jag gör så att de inte. Okej. Då har vi alltså bästa hjälten. Oho, på tal om hjältar. Filmen. Äckliga barnskådisar. Men vadå, är det bästa superhjälten eller bästa hjälte? Bara bästa hjälte. Hjälte fritt, överlag. Fritt tolkas fritt. Då skulle vi vilja dra sämsta hjälten Anton Abele. Fast han, Går vi vidare. Han fick ju något sorts hjältepris av MTV när han startade sin Facebookgrupp som hette Stoppa gatuvåldet. Ja, då fick han något så här, årets hjälte. Mm. Sen har han utvecklats i en väg. Men sämsta hjälten, det är ju mitt emot vad vi skulle prata om. Just det, så var det. Bästa hjälten. Vem är bättre än Anton Abele? Bästa serieteckningssuperhjälten, det är Batman. Nej, tycker jag. Jag tycker om Batman ändå. För det, alltså det är det mest. Han är inte bäst. Han är bra, men han är inte bäst. Vem är bäst? Ser du Superman blir arg? Jag vill nog hålla med till Peter. Varför? Ja. Peter, han är en vanlig snubbe som blir biten av en spindel och så kan han börja klättra liksom. Han har ju ett mycket tuffare liv än vad Batman har. Alltså ett häftigare liv, inte tufft som är jobbigt tufft. Batman är ju cool för att han har ju inga superkrafter på riktigt. Nej. Alltså han är ju super ändå. Han skulle egentligen sur. Alltså om en Batman skulle finnas. Ja, vi tar in det här i verkliga världen. Ska vi se vad som är bäst. Om Batman skulle finnas i vår värld skulle han ju suga. Nej, Batman finns ju i en verklig värld. Det finns ju inga superkrafter
punkt i, i Batman-världen. Mm, men man kan ju hoppa så här fyra våningar och landa på fötterna och bara, jag har mitt Batman-bälte på mig. Ja, han har ju grejer under bältet. Som en batarang. Nej, men... Batarangen! Ja, den är bra. Batmobilen är också bra då. Åh, Jesus håller med. Sämsta tråkiga hjälten är Superman. Mm, för grejen är, han är en självgod idiot. Spider-Pig har vi också fått. Spider-Pig, det är väl en gris i Simpsons-filmen? Mm. Oh. Alltså, när den... Alltså alla snackade om den här jävla Spider-Pig-sången innan den hade kommit ut. Och alla som hade sett den bara, Spider-Pig, så jävla roligt! Roligaste som har hänt någonsin. När jag såg filmen, när den scenen kom, då satt jag bara och stirrade. Och... alltså, jag förstod inte vad det roliga var. Det var inte kul någonstans. Alltså. Det var slumpmässigt. Ja, fast... Alltså det var... Alltså, det var det ju för sig, men... Det. Jag har inte ens sett den filmen, så jag ska inte säga någonting. Jag har inte heller Men jag har sett den scenen, och den är lite så här, Ha. Alltså folk typ, jag tror folk hypade den fett mycket när de såg den, och så såg man den och så bara... Men grejen kanske är så här att det är det roligaste skämtet i relation till resten av skämten i filmen, eller? Det kanske därför det blir så hypat. Jag vet faktiskt inte. Nej, men dåligt. Nåväl. Spindelgrisen. Okej, nästa lapp. Dra en lapp till. Anders är ju faktiskt gäst här, kommer jag på nu. Det är du med. Det är jag också. Så vi har ju något gemensamt, jag mest. Öppna aldrig munnen igen. Uttryck aldrig ett ord i någons närhet igen. Så. Den här är igenlimmad. Man får sitter och limmar ihop alla sina kämpa limmar. Lite. Jag har med mig ett litet limstift i bakfickan. Limstift? Fett. Är det någon som har trampat på kanten av ett limstift och fått det att snurra tusen varv? Det är så jävla häftigt alltså. Det gjorde vi typ en hel dag i sexan. Stod och stampade limstift, det var så jävla coolt. Det där är alltså. Otroligt. Var det samma dag som du blev omplacerad till snurra limstiftet? Sluta. Boffa limstift. Boffa limstift. Vi blev länkade allihopa i samma konversation tidigare idag. En lång Reddit-post-tråd-grej om en snubbe som heter Neil. Älskar Reddit-tråd. N-E-A-L. precis. Googla upp det sen, det var ganska roligt. Men inte den från 4chan? Eller kanske var från 4chan. Jag förmodar att det var Reddit. Formatet var från 4chan. Det var en bild. Det var en bild. Ja, men det kanske var från 4chan från början. Men det var postat på Reddit som en bild, tror jag. Jag tror att den fanns på 9gag också. Skitsamma, den var rolig. Googla. Vad har vi att säga om 9gag? Hemsidan alltså, 9gag. Jag har ingenting att säga. Vad har vi på den? Inget. Vi har väl ingenting på den. Nej. Det är väl den som är liksom toppen av internethumorns baksida. Eller? Baksida. Va? Meme-konceptet. Är det så? Läs din lapp så kan vi gå vidare. Ja, men istället. Lappen var ingen rolig. Det står slask i skon. Slask i skon. Det är tråkigt. Mår man ju bara dåligt. Ja. Det är ju snäppet värre än men det är en ingrediens till det vi pratade om innan med värsta dagen. Mm. Alltså, ska vi vara ärliga, värsta dagen är inte slask i skon. Nej, slask i skon kan ju vara en del av en dålig dag. Om vi snackar värsta dag utan att dö då. Alltså utan att få så här sjukdomar och sånt där shit. Alltså bara en riktigt helvetes dag. Mm. Typ. Första världen dåligt. Va? Ja, alltså, första världens problem. Exakt. Bara massa ilandsproblem. Typ såhär, du bränner din frukost, du har inga rena kläder. Jag brukar värma min havregrynsgröt för länge så att den såhär bubblar över skålen. Och sen så blir skålen alldeles äcklig. Vem äter havregrynsgröt? Vem äter havregrynsgröt? Det är nice. Man blir jättemätt. Och det är nyttigt om man blir mätt. Mätt. Man håller sig till lunch. Dock får man diarré sen. Va? Det ser jag som en fördel. Skit ska inte vara. Svårt att få ut. Så, nu går vi vidare. Jag hoppas alla. Alltså jag försöker känna alla stämningen, Anders har.
Det blev all... Nej, du... Det var inte mitt fel. Det var era, det var era fel att ni inte reflekterade. Men det var den sjukaste kommentaren. Varför sa du så? Hej! Det var bara märkligt. Det var så här... Klar himmel. Men det är väl kul när man säger onödigt trubbiga saker. Mm, som? Till exempel. Svordomar. Ja, det är, svordomar är ju inte på samma nivå som det du nej, sa. Men, ja, men det du sa var ju bara så här märkligt. Man var tvungen att sitta och reflektera i några sekunder över vad du faktiskt hade sagt innan man bara, ah. Så. Mm. Så. Ska vi dra en lapp? Ska vi dra en till lapp? Niklas, du har tre lappar. Orange lapp. Den står udda musikgenre. Den kan Anders. Den skrev jag! Okej, udda musikgenre. Underliga musikgenre till och med. Underliga. Roligt. Men det betyder att Anders har något på den här, så kör. Det finns. Han sitter redo. Ett lite så här halvnytt fenomen som jag har inspekterat lite som heter Vaporwave. Okej. Okay. Som är... Wave? Ja, Vaporwave. Okay. Det är då någon sorts... futuristisk variant på hissmusik och musik som spelas i typ så här lobbys i hotell och så här köpcentran. Mm. Och så tar man sånt och så samplar man sånt och så gör man det till lite halvpsykedeliskt genom att typ så här sakta ner röster, skära upp så här grejer. Jag tycker det är coolt som fan. Mm. Det låter coolt. Ljudexempel. Och det alltså hela grejen är att man ska anspela på början av 2000-talet, slutet på 90-talets ljud. Så det är många som, när de gör sån musik, att de tar så här ljudeffekter från typ Windows 98, använder sånt. Ja. Jag tycker det är coolt som fan. Mm. Vad sa du att det hette? Vaporwave. Hur stavas detta wave? W-A-V-E. Inte wave. Vaporwave. Vad sa jag? Wave. Vad säger du? Wave. Wave, som engelska. Vaporwave. Wave. Wave. Och wave. Wave. Och wave. Wave. Så du läste detta namn och tror att du stavar Vaporwave. Jag har trott i typ 4-5 år att summoning heter summoning på engelska. Men det är ju större hopp än wave och wave. Det är helt sjukt. Vad är det? Nej, det är inte så stort hopp. Jag tycker nästan wave och wave är värre. Varför skulle du säga wave? Jag har alltid gjort det. Det är väl det är på inte engelska? Så stor... W ja, är ju... ja, det är på engelska. W är ju woo. Jag är ju från Sverige. Svenska är mitt modersmål. Då är det väl ändå vedertaget att jag har en svensk brytning. Men engelska är inte ditt modersmål och det är engelska vi pratar. Då säger man ju wave. Ja, men man har en brytning. Jag vet inte vad du sa. Jag har försökt leta reda på någon form av vaporwave musik. Det finns en som heter Macintosh Plus. Macintosh. Ja, det är en snubbe med glasögon och röd tröja. Nej, det är en review. Mm. Den först, alltså den med rosa och en grekisk staty. Ja. Ska vi testa och se om vi kan lyssna lite på denna Vaporwave. Ska vi se här. Här. Vave. Jag känner den här wave. Det är waven. Hissmusik, hotellobby. Någon som känner det? Vänta, ska vi höra lite? Jag känner hissmusik. Du känner det? Ja. Jag tycker det är coolt. Ja, det är snyggt. Det är någon som har skrivit en väldigt lång kommentar. Översta kommentaren, så här toppkommentar är. Det står så här, walking through a thrift store with multiple floors. Och så har de fortsatt så här... beskriva någon miljö, typ såhär, det är varmt och såhär fuktigt i luften och aircondition slutade fungera 20 år sedan och den här sången spelas och ja, det är massa skit. Jag har skrivit en lång jävla beskrivning på stämningen i låten. Ja, det är coolt. Ja. Det låter nice faktiskt. Det är ett främmande koncept för mig. Så när jag... Men melodin var ju Ludvig där, så ni vet det. Det skulle inte vara så. Lurade. Ja. Vad mer för udda genre finns det? Eller alltså, eller annorlunda eller underliga? Alltså, vi har ju alla de här metall... alltså, metal. Du klagade på mig, wave och wave. Om du säger metall så ska du ut. Man säger ju dödsmetall på svenska, det är dumma
fucking ass. Oh! Ja, metal. Metal har mest bajsnödigaste undergenrerna i världen. Ja, alltså det finns så många att man blir trött. Men undergenrer, alltså är det någon som bryr sig om det egentligen? Alltså, ja, det vissa, finns det, bara, det är death metal. Det beror på, det beror på. Alltså, men jättemånga är ju superelitistiska över det här. Ja, alltså, det här är inte norsk folkrock, det här är norsk byrock. Ja. Ja, nej men det kan jag tycka är töntigt, men alltså, det är väl skillnad. Alltså metal har ju så otroligt många subgenres för att de låter ganska olika. Vissa gör de verkligen det? Vissa av dem gör det. Om man är insatt alltså så de här, det lär ju finnas huvudkategorier liksom. Ja, precis. Så. Men sen under dem finns det 5000 till. Ja, och de tycker jag kanske inte lika... Fine om det är så här en underkategori. Men fan, vi har diskuterat det, det här förut, eller ja, förra veckan snackade vi lite metal. Men, eller det kanske inte var förra veckan. Vi har snackat om det tidigare. Jag tror vi kollade igenom någon lista. En lång, lång lista. Ja. Är det någon lyssnare som har lyssnat på två konstiga program? Kanske där, då är det lugnt! Va? Nej, vi pratade faktiskt inte om det här förra veckan. Vi pratade om det här utanför programmet. Ah. Och då kollade vi upp en lista, jag tror vi var inne på Wikipedia, och där stod en lista liksom metal-genres, och det var såhär, det var stört. Det var sjukt. Men alltså, metal-fans kan vara den mest elitistiska gruppen på det sättet, tycker jag nästan. Alltså när det kommer till genre så... Alltså om man får vara om man får göra liksom stereotyper. Och det får generalisera. Tack. Det kan jag hålla med om faktiskt. Det är otroligt frustrerande emellanåt. Så ja, någon mer som har någon bara genre de kom på rak arm? Ja. Eller du hade något där? Nu. Alltså hur underliga snackar vi? Vad som helst. Underlig. Har du någonting som du tycker är lite konstigt? Jag förstår inte varför folk är så liksom måna om att kategorisera saker. Jag vet inte heller. Jag vet inte, bara den låten är fett bra. Så ja, jo, klart. Men alltså, det är enkelt att liksom, om man ska förklara vad för slags musik det är. Ja, men det är typ elektronisk musik. Men sen behöver man inte skriva att det är elektronisk 90-talsnisch liksom... fetisch. Fetischrock. Ja, men typ, alltså, det är liksom ingen som kommer veta ändå. Man kan ju ha liksom någon form av svävande. Ja, men vissa gör ju musik som ska passa in i någon sorts redan existerande väldigt smal genre. Vissa musiker är ju så att de vill göra att det här ska passa in här. Ja. Typ som då Vaporwave. Då gör de ju det med det i åtanke. Ja, men det finns ju stilistiska drag, och det kanske man, vissa kanske bara har vissa grejer i åtanke när de gör musik. Men det behöver liksom inte vara så här jättepetigt. Om jag skulle säga att det här är elektronisk musik, så känns det inte som att jag kommer få kula i nacken liksom. Nej, för det, för att det är ju en form av elektronisk musik, men sen liksom jag förstår. Du förstår. Alla överens. Ja. Jag hade någonting på tungan, men det försvann. Irriterande. Ja, jättejobbigt. Var det något ljud eller var det Ludvig? Det var Ludvig som gäspade. Yes. Det var en låt som hade sig igång. Jag är väldigt trött. Det verkar vara en så här allmän sömnig stämning. Kanske har med vintermörkret att göra. Vi har ju, man drog väl tillbaka klockan. Det är extra timmar vi har sovit. Det var i helgen. Typ. Mellan lördag och söndag. Ja, då drog man tillbaka klockan. Så egentligen är klockan 7:30. Ja, 7:30. Eller nej, vänta, ska det inte vara tvärtom? Nej, man drar tillbaka klockan. Alltså man fick sova en extra timme mellan lördag och söndag nu helgen. Så drar man tillbaka klockan, så att typ klockan men ett eller två gånger. Då är det väl en timme mindre än vad det är? Nej, om du drar tillbaka klockan. Om du, klockan är gått så här, från klockan 12 till klockan 1, och sen drar du tillbaka till klockan 12 igen, då har du liksom haft klockan den timman två gånger. Så det är en extra timme på dygnet. Ja, det låter. Så det är därför vi är trötta. Kanske. Kan vi skylla på det? Det är väl att vi har haft en fet uppgift som vi precis klarar med. Fet fest. Fet fest. Tal om fet fest. Fredag. Är det någon som har securat sin kostym? Ja, jag har det. Nej. Abbetyst. Niklas? Jag svarar ju jag har ju det. Tyst. Okej. Niklas? Nej, jag har verkligen inte gjort det.
Ludvig. Jag vet typ kanske vad jag vill vara, men jag tror inte jag har bestämt mig. Vad pendlar emellan? Alltså, jag skulle ju vilja vara en sån här robot. Men, ska du säga limma fast kugghjul i pannan? Ja, jag funderade på det. Jävla coolt. Men som sagt, ingenting är bestämt än. Så. Okay. Fett coolt. Skattkartan är hittad, så att säga. Vad betyder det? En gåta. Nu räknar inte jag med att någon skulle ifrågasätta mitt ordspråk. Men det är ungefär som att ingenting är säkert. Skattkartan är hittad. Man kan hitta skatten. Det kan i alla fall, kartan. Jag bestämde mig för att jag skulle kluta mig till Patrick Bateman från American Psycho. För det tycker jag är kul. Det är roligt. Det är ganska roligt. Så då hittade jag en sån regnrock som man har i en scen på affären Jula. Så köpte jag den. Då har man sen kostym på sig och bakåtslickat hår. Och har du en kostym? Det är ganska coolt faktiskt. Jag har inte bestämt mig vad det ska vara. Eller det lutar lite åt. Jag vet inte. Åt? Nå? No. Kanske. Jag funderade på att vara vitklädd. Bara det i sig vore ju en utklädnad för mig. Men till. Det får vi, det får Malins vi se. Goda tvilling. Är det så? Kanske. Mm. Vi körde ju så förra året. Ja, jag hade vit mask och du hade svart mask. Ja. Vi skulle vara liksom ond och god. Yin och yang. Var det tanken att vi skulle vara jag motsatsen? Ja, okej. Okay. För vi bestämde väl aldrig det att så här, nu är du vit. Kanske inte var med på den grejen. Jag var inte med på det. Jag hittar på det. Ja, okej. Okay. Jag hann inte lyssna. Det var svart mask. Låter det. Vad hade du förra året? Jag hade en Andersmask. En Andersmask, berätta mer. Anders är vår gäst idag. Ja, det är jag. Och jag hade en mask med Anders ansikte på. Varför då? Är jag någon sorts skämt, tycker ja, du? Ja, alltså det, grejen är så här. Nu ska vi fan sammanfatta det här. Anders är väl någon sorts tredjepartskaraktär i vår klass. Alltså, tredjeparts? Ja, men så att det blir som ett koncept snarare än en riktig en fysisk människa. Liksom. Ja. Mm. Så då tyckte vi det var roligt att spela rollspela Anders egentligen. Så. Gjorde ni så här typiska Anders saker som nej, att ta vi folk på rumpar? Nej, det gjorde vi inte. Vi orkade inte göra så. Ursäkta? Ja, men så här saker som du bara du gör liksom. Vad är det Anders brukar göra? Men han brukar alltså veva. En sak som är så roligt med Abbe är att han brukar klä sig så här utmanande och så brukar han sitta i positioner så här lockande typ så här, åh, här sitter jag och putar med rumpan. Liksom så här sådana saker. Är det så? Nej. Bara för att det är sändning så du, det är bättre det är om du bara att man är konflikträdd så man det är bättre om du bara kommer fram nu och berättar det. Kan du få hjälp? Få hjälp. Fanns någon lapp kvar? Ja, Niklas har fått två lappar. Ja, ta en lapp. Jag trodde du slängde de här lapparna. Så. De är ju igenlimmade. Men barnvagnar i bränt. Ja, men det har vi pratat om. Malin, har du suttit och skrivit ner ämnen som du senare har tagit upp i radio? Nej, alltså jag satt och skrev de här typ så här en timme innan vi började sända eller någonting. Så jag liksom, sen är du var inne i irritationstanke. Ja, jag tänkte saker man blir irriterad på och tänkte spinna vidare på. Det har varit så här som keywords till sändningen egentligen. För det är en sak som vi har gått igenom tillsammans med gamla människor. Jag tänkte inte ens på det när vi snackade om det. Vad har vi nu på sista lappen då? Hål i strumporna. Åh nej, det är så jobbigt. Eller jag tycker det är jobbigt, du vet, när man har så här låga skor som går liksom precis över hälen och så har man hål i strumpan och så syns det liksom. Åh, det är så. Det stör mig. Men alltså jag får aldrig hål någon annanstans än under tårna. Under tårna. Ja. Det är jättemärkligt. Eller under hälen. Dum. Under tårna. Ja, under tårna. Det är det som slits mot marken. Det är slitaget. Nej, jag brukar få på hälarna. Går du på tårna? Ja, hälarna också. Nej, ibland. Varför då? Hemma när ingen ser. Klart som fan att det händer att man. Men du använder ju dina trampdyner på framfötter eller på fram på foten. När man låtsas vara dinosaurier. Okay. Du vet man springer runt. Vilka dinosaurier brukar det vara? T-Rex. Oh, det är min favorit. Velociraptor då. Det är så dum. De är coola. De är coola. Jag låtsades vara som jag var lite. Ja, just det. Vänta lite. Jag tog den här anekdoten för några dagar sedan. Dra upp den igen. Det är när det här, det gick ett program på SVT
som hette typ så här Walking with Dinosaurs. Ja, jag tror jag såg det. Ja, det var datoranimerade dinosaurier och så var det lite dokumentärstuk. Ja. Alla tittade på det, alla tyckte det var fett bra. Jag lika så. Och när jag gick till min skola, då gick jag igenom ett skogsparti. Och i det skogspartiet låtsades jag vara en dinosaurie. Så roligt är det. Det är ganska roligt. Jag kan se mig dig vandra runt i ett skogsparti och låtsas vara med en serat. Ja, man tänker så här, liksom, man har en stor svans bakom sig och så liksom fäller man in armarna lite, trippar på tårna. Jag satt på min polares, vet du det, han hade så här våningssäng. Jag satt i hans våningssäng stege mellan så här, på ett av stegen och så lekte jag att jag spelade Quidditch. Ja, det Det är väl värre än att springa som en dinosaurie i skogen. Det är ju mer drag. Det gjorde det hemma hos en polare också. Ja. Vad tyckte han då? Ja, han tyckte det var ganska coolt. Han tyckte jag var duktig. Nej, jag skojar. Han tyckte väl förmodligen att jag var ganska störd när jag satt där på en stege och bara fånga kvicken. Jag kommer bara tänka på, du vet, om man så här dinosaurier, om man fäller in armarna i tröjan så känner man sig som en dinosaurie, du vet, man har korta armar. Jag vet inte om det är någon mer än jag som har sett. Det finns, alltså, jag tror jag skrattar den här varenda gång. Det finns en video. Jag vet inte om det är en Vine eller om det är bara en video. Det är någon som liksom har typ ett par jättestora mjukisbyxor de har dragit upp över axlarna. Ja. Så de är bara ben och huvud. Så jävla fult. Så hoppar de typ runt och så här dansar. Och det ser så sjukt ut. Det är bara två ben och så här typ ett där huvud på kroppen. Liksom. Halloween-utklädd man där. Stora mjukisbyxor. Ni har inte sett dem? Nej. Jo, jag vet exakt vad de är. Alltså, det är en stor t-shirt? Nej, det är ett par stora mjukisbyxor som de har dragit upp liksom ända upp över axlarna så att liksom resorna har dragit åt runt halsen. Så att det är liksom, det är som ett par ben. Alltså det ser så jävla roligt ut. Ska vi testa det? Testa! Jävlar, kom igen! Kom igen, testa! Nu måste vi beskriva vad som händer. Ludvig ställer sig nervös. Tommer fickorna. Du kommer inte få upp den över halsen. Över axlarna. Det här ser ju dumt ut. Alltså, det ser riktigt sjukt ut. Han gräver ner armarna i... Han försöker krypa ner i dem än och dra upp dem. Oh. Det här ser jävligt Ludvig kul ut. Försöker stoppa ner sig själv i sina byxor. Han lyckas ganska bra. Jag har bättre byxor hemma som jag får göra med. Man eftersöker, det ska ju upp över axlarna. Ja, det är det roligaste. Men det kanske är att man måste böja sig fram liksom, så att man får sitta, ja, men, stå ihop. Jag har ett par stora byxor hemma. Så jag utforskar. Du får ta med dem skolan. Dem nästa vecka. Ja. Nästa vecka så kör vi Ludde i en klump med ben. Ah, nej, men ni som inte har sett den, typ let efter den, för jag tycker att den är fett kul. Alltså, det är så här sjukt, man sitter och tittar, det blir så här fel i huvudet bara. Sitter och sen hoppar de, står typ på ett biljardbord och så här lyfter på benen och typ dansar och sen hoppar de ner. Det är jättemånga videos med såna här folk som har gjort så. Ja, det jag såg den, eller vad, det ser fett sjukt ut. Det är ganska kul. Ja. Ja. Fan, ska vi göra sista kvarten nu då? Sista kvarten. Upp. Ska vi köra en tidig tisdag eller? Va? Tidig tisdag. Tisdag. Just det, vi sa igår att vi ska börja läspa på så. Just det, det ska vi göra. Men då ska läspa. Vi funderar, det vore kul att börja läspa. Så en dag i veckan? Nej, eller? Nej, alltså. Jag måste dra till skolan. Jag måste gå till skolan. Fast nu, jag hoppas inte att folk tror att vi driver med folk som läspar. Fast det gör vi ju uppenbarligen. Nej, det är väl det ni gör, va? Alltså, vi driver ju inte med folk som läspar, utan vi driver ju med läspningen i sig. Fast det är väl att driva en folk som läspar. Det går ju hand i hand. Nej, men alltså, det låter ju bara roligt när man läspar. Ja, nej. Ja. Nej. Hade vi någon lapp kvar? Vi har en lapp kvar, tror jag. Jag har ingen lapp kvar. Okej, det finns inga lappar kvar. Ska vi köra en liten sån här låt? Ja, dra en låt. Stund innan avslut. Oj, sådär. Hej. Nu var vi snart och pratade om annat. Men så, ska vi gå dit sen eller? Ja, jag snackade om mat. Ska ni dra och käka? Vi funderar på. Vill ni träffa Ludde och Anders efter sändning så kan ni gå till Amorita. Amorita. Det är inte bestämt om vi ska gå dit. Du får följa med. Det är inte bestämt om vi ska gå dit sen. Jo.
Jo, nu måste ni göra det. Det kommer många lyssnare. Men, visst är det det som ligger där nere, ner mot stan? Ja, exakt. Det är vid kyrkan och vid körkortsstället, Trotsgatan. Ja. Det är fan jag käkar kebab där en gång. Amorita, var det den megarulle? Nej, det är något annat. Okay. Men Amorita, alltså, fan vi har ätit där. Det ligger, du vet den här jättelånga gatan som... Alltså Trotsgatan? Nej, den heter Svärdsjögatan typ. Ja, jag vet inte. Den korsar promenaden, den går ner i centrum, jättestor. Den ligger där på den gatan. Okej. Okay. Supergott. Vi går dit efter programmet då. Ja. Om ni är någon som vill hänga på, käka pizza, kan ni komma dit. Käka, finns kebab? Ta med mig penna för autografer. Jag tar med mig egen penna. Niklas kommer följa med. Har ni fått autograf om någon känd? Vem är den kändaste ni har fått en autograf? Jag har gett en macka till E-Type. Varför vill man ha autograf? Och Kasper. Därför att, nej men det beror helt på. Alltså, jag fick en autograf av en snubbe som jag beundrar jättemycket och fick träffa honom. Och det var jättekult och jag blev jätteglad. Och det är enda gången i mitt liv jag var så här lite fangirly. Vem var det då? Det var en snubbe som sjunger i flera band som jag tycker om. Det var coolt. Jag trodde att du måste ju säga vem det är. Han heter han sjunger i ett japanskt band. Han gör mycket så elektronisk och så elektropunkmusik och jag tycker uppskattar hans musik mycket. Vad är detta så kallade namn? Vad heter han namn? Han heter namnmässigt. Namnmässigt heter han Kobayashi Sharaku. Han sjunger sjunger och spelar gitarr och pillar på grejer i datorn. Han är cool. Jag fick träffa honom. Det var kul. Jag mådde bra. Träffat någon kändis så tagit autograf. Jag har aldrig bett om en autograf. Det känns väldigt, jag kan inte komma på någonting. Men jag skulle, alltså om jag träffade någon som är verkligen så skulle jag göra det. Men det beror på tillfället. Man skulle känna sig så jobbig, tror jag. Nej, men det beror helt på tillfället. Om de har så här designerad tid för nu kanske inte, signing. Nu kanske inte det här räknas, men jag har fått Saudiarabiens finansminister som underskrift. Det räknas inte. Det var ingen autograf med Arans underskrift. Jävlar. I vilket sammanhang då? Han skrev ett personligt brev till mig. På riktigt. Eller det var inte personligt utan det var fyra till som fick det. Alltså, han bara, Ludwig, you're so very good. Here, take money from Saudi Arabia. Oil? Money? money, whatever you need, have it. Holy så, shit, man. Sen fick jag leva. Annars... Vad är det? Jag har fått pengar av en irländsk komiker som heter Dylan Moran. Mm-hmm. För jag gick med room service till hans rum. Då gav han mig 3 pund för att jag gjorde det. Jävlar. Det var coolt alltså. Imponerande. Det var det. Ja, jag sa ju det. Men jag har inte kvar den pengen dock. Så. Varför skulle du spara den pengen? Inte fan vet jag. Det är som så här, folk som inte tvättar handen när man skakar hand med en kändis. Det är förvirrat. Det är fett sjukt. Det är stört. Det är jättekonstigt. Finns det folk som gör det? Ja, det är klart att det finns. Det finns absolut. Det är, alltså jag har sett på konserter, det är så här, folk som typ har, någon har i bandet kanske ut typ en liten handduk de har torkat svett med eller typ sin t-shirt. Och det är folk som typ står och typ brutalt sliter den mellan varandra. Det är fett. Det är sjukt att folk beter sig som djur. Jag såg en rolig relaterad internetvideo på internet. Internetvideo på internet? Ja, då filmar de publiken i en baseballarena och så flyger upp en sån här boll som man ska fånga. Och så är det liten flicka som står där, ja! Och så hon tar den så här. Sen kommer en man och tar den från henne. En kvinna. Tar den från henne och kvinnan bara flyger upp med armarna. Ja, jag fångar den! Det är fan bland det sjukaste. Den lilla flickan, hon är så här 8-9. Det är bara det är brutalt. Det är brutalt. Det är jävla flickan. Så synd med jag försökte förstärka historien. Tack. Fortsätt prata. Och gick det för den lilla flickan efteråt? Då? Blev hon ledsen? Ja, hon ramlade ner från läktaren. Dog hon? Huva! Då. Jag vet inte vad som hände med henne sen. Var det en solskenshistoria? Hon ramlade inte ner för läktaren. Jag fabricerade. Ljuger du, Anders? Vad mörkt. Oh. Idag går det bra. Idag, Är det här värsta sändningen någonsin? Ja, det här är det roligaste någonsin. Det kan också, det mycket väl vara. Det, alltså, för oss. För lyssnarna, nej. För lyssnarna, kanske. Alltså, det här är värre än våran första sändning. Ja. Då var jag också med. Vi har en gemensam nämnare.
Fast det här är bara så här att vi inte vet vad vi ska säga. Det är typ Niklas tycker jag har levererat. Och han har varit väldigt, alltså, Niklas bedömer den på varje sak man säger. Är Niklas nya Anders att han kommer och gästar istället flera gånger? Ska vi ha Niklas mask Niklas, på oss på fredag? Niklas mumlar och skakar upp och ner på... Upp och ner? Ja, nej. Upp och ner. Nickar alltså. Nickar. Han skakar på huvudet upp och ner. Niklas nickar. Humorn är på fruktansvärt hög nivå. Det är 3 minuter och 10 sekunder kvar. Hur många lyssnare har vi? Alltså jag vet att det är typ 3. Har vi 3 minuter tystnad? Ni kan väl inte köra en sån här stämhummande 3 minuter? Välj en ton. Nej men vänta, det går i så här en börjar och sen så nästa. Ja, välj en ton. Vem börjar? Ludvig har börjat. Varför gjorde vi det där? Alltså, vad syftet är det där? Bra planerat, bra radioprogram. Alltså. Ska vi köra stämsång i 3 minuter? Bara, a cappella-grupp. Ska vi köra en låt i a cappella? Ska vi köra någon låt som alla kan typ? Somebody used to know. Nej. Ska vi köra Bebe Vita Lamm i a cappella? Okej. Vi drar igång. Nej. Vi kör det här. Vi delar upp oss i lag. Jag ber personligen om ursäkt. Vi korsar. Det är jag och Niklas, Malin och så kör vi kano på Bebe. När ska man börja då? Ni börjar på vårt andra bä. Okay. Vi är först ut. Mm. Vadå bä? Alltså när vi säger bä börjar ni då. Mm. Så ni börjar på vårt andra bä. Vi sjunger säger ett bä. Ord efter oss. Ja, eller hur? Ni är ett ord efter oss. Okej. Okay. Okay, kör. En, två, tre. Bä, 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 vita lam. Vi tar om den där. Alltså, det går inte att köra ett. Niklas, vi tittar inte på varandra. Nej, men det är väl mer att ni kör såhär, bä, bä, vita lam. Och sen så kommer vi in, bä, bä, vita lam. Och, nej, men då blir det ju samma sak. Okej, okay. Nej, det blir inte. Okej, okay, vi tittar inte varandra i ögonen. Okej, ett, två, tre. Bä, ja, jag väntade på tiden. Men kör. Nej men du, vad gör du? Va? Va? Skulle du börja på bä, bä? Nej, ja, jo, efter bä, bä. Ja. De sjunger bä, bä och sen sjunger vi bä, bä. Ja, okay. Vad exakt det är. Okej. 1, 2, 3. Bä, bä, vita lamm. Har du någon ull? Ja, jag har säcken full. Och söndagsrock åt mor. Sådär, nu bryter vi den här sändningen för idag. Lille bror. Nu är bara min mikrofon på. Tjabä! Nej. Men nu kör vi så här. Hej då, tack för den här veckan. Tack så jättemycket. Nästa gång kommer tillbaka med planerat program, förhoppningsvis. Ja. Kan inte lova någonting. Svänga av mig själv. Hej då.